Nu har ytterligare fem personer dömts efter de våldsamma korankravallerna i Skånegården i Malmö den 16 april 2022. Kravallerna uppstod när den dansk-svenske politikern Rasmus Paludan skulle hålla ett islamkritiskt tal. Våldet från de islamistiska upploppsmakarna eskalerade snabbt och riktades mot både poliser och åskådare. Upploppsmakarna använde en bil som murbräckare för att forcera polisens avspärrningar och både poliser och civila utsattes för stenkastning. En polis vittnade om att han var nära att bli påkörd och kände en allvarlig fara för sitt liv. Samtidigt attackerades en svensk kvinna som råkade köra förbi området. Hon träffades i ansiktet av en sten som kastades genom hennes sidoruta. Enligt polisen ska upploppsmakarna ha skrattat medan de kastade sten mot både poliser, deras utrustning och polishästar. Sammanlagt skadades 160 poliser under korankravallerna runt om i Sverige under 2022. De fem männen är svenska medborgare medan tre av dem är födda i Syrien, uppger sajten Samnytt. De dömdes under måndagen den 28 oktober. Mohamed Awad, 20 år, fick det längsta straffet på ett års fängelse för sabotage mot blåljusverksamhet. Övriga, inklusive Mohamed Ayob och Maysara El-Haj Khalil dömdes till mellan två och sex månaders fängelse. Samtliga av de dömda är tidigare ostraffade. Rasmus Paludan står själv åtalad för brottet hets mot folkgrupp efter uttalanden han gjorde på samma manifestation i Malmö som de fem våldsverkarna begick sina brott på. Paludans uttalande handlade om att länder påverkas negativt av muslimsk invandring. Han står även åtalad för att ha förolämpat en motdemonstrant i samband med en annan koranbränning i Malmö vid ett senare tillfälle.